32 Sofia Lindberg springer utanförening. Lördag Valia håller sig Tack. Resultatet för Tina. 72-97. Valpor Källa född 05 efter Abasto Ring. Det får du göra när du kommer efter sängkall här. Vi kastar bara in av den första bästa. Nej, hans skott ska han stå och lite hög då så ger jag resten. Nej, och klappa och prata lite med honom. Vänta, vem är det? Lite nätt över oss. De får ta sig inte på höjden. Ja. Och sätter dem och bara hålla sur. Jag får bara komma så här. Det här var jättebra. Wow.